Okidok, så givet allt detta, hur väljer man valutasystem? Ja, man väljer i alla fall inte det här fast, men inte ändå inte strategin. Den är helt borta. Den var ingen bra. Så vad har vi då? Vi har valutaunion eller fritt flytande att välja på. Och då, om vi fokuserar på Sverige, det är att gå med i euron eller att ha fritt flytande växelkurs. Och vi leker också med tanken på en nordisk valuta och lite andra tankar. Så vilka är fördelarna för Sverige med en rörlig valuta? Den svenska kronan. Det är framförallt om den svenska ekonomin skulle hamna i otakt med den europeiska. Då har man den här ventilen. Skulle man, om man tänker på Grekland då, man plötsligt upptäckte man att, ja, man visste att det vart knackigt med grekiska ekonomin och så på det så var det den globala krisen och på det upptäckte man att man hade fuskat med siffrorna så det var mycket värre än vad man trodde. Och då blev det jättekris, man insåg att shit, liksom nettoexport från Grekland till Europa är låg, eller export är låg, import är hög, nettoexport kraftigt negativ. Grekland är inte alls konkurrenskraftigt, de måste sänka sina löner och det är en smärtsam process. Det är inte helt omöjligt att om Sverige gick med i euron något sånt skulle eventuellt kunna hända. Så det är väl den typen av risk som man tar om man går med i en valutaunion. Är man mitt i smeten, är man liksom Luxemburg eller någonting, då är risken för det mindre. Är man i utkanten av Europa, då är risken något högre. För att är man mitt i smeten, då kan ja, det är väldigt mycket handel såklart med resten av Europa och även arbetskraften. Man kan röra sig över gränsen och jobba i ett annat land i väldigt, väldigt hög utsträckning. Det är väldigt mycket som gör att ekonomin faktiskt, det uppstår inte sådana skillnader och obalanser. Men ju mer man är i utkanten, ju mindre handeln egentligen är, desto större är sannolikheten att det uppstår obalanser fast du är i en union med samma valuta. Så det är den stora fördelen med att ha en rörlig krona. Möjligen skulle man kunna tolka det som en fördel att när det är oroliga tider så tenderar marknaderna att inte vilja ha svenska tillgångar, vilket gör oss visserligen fattigare, men det gynnar våra nettoexport och därför gynnar det våra industrier. Så det kan tolkas både som en för- och en nackdel. Fördelar med euron, det är ju förstås att det blir lite bättre integration. Man slipper växla pengar, man vet exakt vilken kurs som gäller mellan, om man handlar mellan Sverige och Tyskland och har långsiktiga avtal och sånt. Man behöver inte oroa sig för att villkoren kan ändras med tiden på grund av ändringar i valuta, värdet på den svenska valutan. Det blir lite säkrare, tryggare, enklare miljö för handel mellan Sverige och resten av Europa. Så det gynnar handel, det sparar man lite pengar på. Och såklart, det är också ett politiskt projekt att det skickar en signal, att en politisk signal, att nu är vi verkligen en integrerad del av övriga Europa. Och
i ganska hög grad vad är euron ett politiskt projekt och inte bara ett ekonomiskt projekt. Ja, vilka länder passar ihop då? Vore en nordisk union att föredra före euron? Om det gäller att man har mycket handel med varandra, om man byter ut arbetskraften fritt med varandra, skulle vi ha Sverige, Norge, Finland eller Sverige, Norge, Danmark, Finland? Eller bör man istället ha fler valutor? Norrbotten, skulle de gynnas av att ha en egen valuta? Kan man säga något generellt om vilka länder som passar ihop? Ja, det kan man. Och det var det vi varit inne på. Man ska handla mycket med varandra, man ska ha liknande ekonomier, man ska vilja röra sig mot ännu mer handel och mer integration helt enkelt. Ett problem om man skulle ha samma valuta med Norge, det är ju att Norges ekonomi är kraftigt präglad av oljan, så chocker på oljemarknaden kan göra att det drar liksom ojämnt mellan Norge och Sverige och skulle kunna skapa ganska rejäla spänningar om man skulle ha samma valuta. Så det är nog ingen bra idé. Skulle man bryta loss Norrland och ha en egen valuta? Nej, det tror jag inte. Så dels vill man ju inte skicka den signalen såklart att det här är separata länder. Man vill ju vara väldigt integrerad. Och sen är det ju väldigt, väldigt integrerad. Nej, det finns nog ingen anledning att ha en norrländsk valuta. Okej, det var det. Vi stannar nog där och så blir det nog kanske en sista video på relevans.